Ska vi fortsätta med några exempel i boken? Ett japanskt fiskefartyg fångade 1000 ton fiskar i ett område där fiskarens vikt var normalt fördelad med medelvärdet 300 kilogram. Så ska vi skriva här nu 300. Så skriver vi kilogram på sidan här så att alla vet det. Och standardavvikelse 40. Så har vi mi som är 300. Och standardavvikelse. Hur den ser ut. Så kanske sigma som är 40 kilogram. Så det betyder den här 340. 380. Sen fortsätter vi där. Det räcker med 2 sigma bara nu då. Här är 260. 220. Okej. Okay. Hur stor andel av fiskarna i fångsten kan förväntas ha vägt mer än 340? Så mer än 340. Så det vill säga om vi tar A nu då. Så har vi den här delen plus den där delen. Så 13,6% är där med 2,3%. Den ger oss 15,9%. B. Hur många fiskar i fångsten kan förväntas ha vägt mellan 220 och 260? Alltså 220 och 260. Så man kan se hur många fiskar. Så ser vi att det är 13,6. Här, den här delen. Är 13,6. Så om vi har 1000 fiskar. Tonfiskar multiplicerar med 13,6, alltså 0,136. Så förväntas vi att det här är 13,6%. Förlåt. Stycken tänkte jag säga. Stycken. Så, ja. Så när ni jobbar med normalfördelning, se till att ni ska ha den här. Ni kommer att få den här ändå på provet. Så det är lika bra att använda dem hela tiden nu. Så att ni är vana att titta på den. Jag vet inte om jag kan visa vilken sida är det. Det här är väl i sidan 4 i er formelblad som ni ser här nu. Och jag hoppas att ni fick lära er lite i alla fall. Kanske inte mycket, men jag hoppas att den enkelheten som jag har gjort där, det är någonting som ni behöver så att förstå innebär den på normal fördelning. Och jag ska gå igenom nästan alla igen i alla fall av uppgifterna. Så jag hoppas att ni kommer att få nytta av dem också. Lycka till!